Dags att titta igång. Vi tar och börjar från början och tittar på hur Wordpress är uppbyggt och hur det ser ut bakom ytan. Vi tar och börjar med att kika på lite grann av populariteten bakom Wordpress. Var den kommer ifrån. Vi kan väl säga som så att Wordpress har funnits med ett ganska bra tag. Och Wordpress blir populärare och populärare med tiden. Wordpress har blivit ett av de absolut standardiserade sätten att skapa webbsidor på. Jag har lite statistik här. Från augusti 2019 har jag fått tag i lite statistik. Och Där kan vi se att 35% av alla sajter som finns kör Wordpress. och 35% av alla sajter är ju en tämligen stor siffra. Vi kan se sen att det är ganska många av toppsajterna som använder Wordpress vilket gör att Wordpress inte bara är ett alternativ för hemmastickare och småbyråer så att säga. Wordpress är en jättestor spelare på banan och här har vi ungefär lite statistik i alla fall från augusti 2019 som bevisar det där. Det har ju blivit som så att väldigt många webbbyråer använder sig av just Wordpress för att bygga sina sajter och väldigt många företag, väldigt många webbbyråer har det som standardalternativ när en ny sida ska upp. En av de sakerna som gör att just Wordpress är så pass stort som det är är till stor skuld communityn bakom Wordpress. Det finns med Wordpress en community där folk ser till att hjälpa varandra. Det vill ju ofta bli så när det är just GPL-licensierade, det vill säga fria programvaror som man använder sig av. Då har communityt en tendens att växa sig starkt helt enkelt. Bland de sakerna som kan vara bra att veta om vad det gäller Wordpress så har vi någonting som heter Wordcamp. Wordcamp, man kan hitta sitt nästa Wordcamp på wordcamp.org och det Wordcamp är det är ett event helt enkelt där utvecklare framför allt och användare av Wordpress kan träffas och snacka ihop sig helt enkelt. Sedan har vi betydligt mindre organiserat i form av Wordpress Meetup. Wordpress Meetup är ett, ett vad ska man säga, en betydligt lösare sammanställning av människor som delar intresset Wordpress. Och exempelvis så nära oss så har vi ett Meetup i Göteborg där man kan träffa andra ungefär samma sak som Wordcamp fast eh, Wordpress Meetup det är en betydligt mindre eh, event så att säga. Det kan vara mer att man träffas över kaffe och pratar Wordpress medan Wordcamp är mer att man åker dit och, och spenderar någon eller några dagar med att prata Wordpress. Och eh, sedan så ytterligare en grej som tillhör det här med att göra Wordpress stort är ju Wordpress kodex WordPress och vad kodexen är det kommer vi att prata lite grann om senare. Men än så länge så kan vi nöja oss med att det är dokumentationen för Wordpress och den är i wiki-form, det vill säga alla hjälps åt att bygga upp den där. Jag sa ju att Wordpress är GPL-licensierat och det finns en del missuppfattningar vad det gäller just GPL-licenser. GPL är det som man ofta i gemene man eller gemene mun brukar kalla för Open Source. GPL är en förkortning för Gnu Public License och är en licensform som tillåter dig att fritt ladda ner, modifiera och använda en programvara kort och gott. Det finns en del saker med GPL som kan behöva och pratas lite mer om kanske. Det finns några vanliga missuppfattningar runt GPL-begreppet. Första missuppfattningen får nästan bli att eh, fri software kan inte användas kommersiellt. Jag höll på att säga att fri software kan inte användas kommersiellt. Okej, okay, det är samma sak. Typ. Eh, fri programvara är en programvara som du är fri att använda precis hur du vill. Du kan absolut använda fri programvara kommersiellt. Eh, den här inspelningen exempelvis är gjord med flertalet kommersiella produkter. Jag använder OBS Studio för att spela in och jag använder en fri programvara för att klippa filmerna i form av OpenShot eller Cut. Vad heter den? Cut. cut heter den. Så man kan absolut använda fria programvaror även kommersiellt. vis inga hinder där alls. Nästa. Missuppfattning är att om man gör ändringar i koden så måste du publicera de här ändringarna. Det stämmer inte heller vad det gäller fri programvara. Om du har gjort en ändring i koden som har gjort programvaran till en bättre programvara. Eftersom det är gpl licenserat, eftersom det är fritt, så har du möjligheten att välja om du vill publicera ändringarna eller inte. Det finns ingen lag som säger att du måste publicera de förbättringarna du har gjort. Om du har gjort ett tema till Wordpress, det finns naturligtvis ingenting som säger att du måste publicera det här temat i något publikt forum. Om du vill, om du känner att dina förändringar är till nytta för andra, då kan det vara bra att göra det. Men det finns absolut ingen lag som säger att du måste berätta dina ändringar för andra om du har gjort dem. Nästa missuppfattning skulle vara att GPL kommer att infektera innehållet på sajten eller vad det nu är för produkt du använder av. Det är många som tror att om man använder någon fri programvara så kommer den här fria licensformen att på något sätt smitta andra programvaror. Och göra så att du helt enkelt inte kan använda andra programvaror. Men det stämmer inte heller. Så det finns en del missuppfattningar vad det gäller Gnu Public License. Men jag hoppas och tror att vi har kanske rätt ut några enstaka utav de här missuppfattningarna i alla fall. Så du är helt fri att använda fri programvara. Det är det som är hela, hela grejen med just fri programvara. Om vi nu ska börja och använda Wordpress på riktigt så att säga så Före vi sätter igång och börjar fundera över hur sajten ska se ut så att säga. Före vi börjar fundera över färg och form så att säga på sajten så finns det en del andra saker som kan vara bra att kika på och fundera ett extra varv kring före vi sätter igång med sajten. Några av de valen som du kan tänkas behöva göra har med Kostnad, kontroll och komplexitet att göra. Om vi börjar med kostnadsbegreppet där. De absolut flesta webbhosting-företagen idag har någon form av Wordpress. De flesta erbjuder till och med såna här One Click Installers för Wordpress, det vill säga du klickar på en knapp och sen så har du en wordpress site Det brukar vara ett litet försäljningsargument det där. Så normalt sett så tillkommer det inga direkta kostnader för att använda Wordpress. Mer än just själva webbhostingen då. Vad det gäller kontroll så finns det ju möjligheten, eller rättare sagt man kan behöva gå in i databasen och pillra lite grann helt enkelt. Vi kommer att kika lite mer idag på hur man gör för att pillra på saker och ting i databasen och lite grann var någonstans i databasen som det kan vara praktiskt att pillra. Det finns ju en del filer som hör till Wordpress och vilka filer kan vi pillra på? Vilka borde vi inte pillra på? Vad det gäller komplexitet så som jag sa alldeles nyss så är det ju som så att de flesta webbhostingföretagen idag erbjuder så kallade One Click Installers. Det vill säga du som nyttjare av Wordpress behöver inte göra så mycket mer än att bara klicka på en knapp och sen så har du möjligheten att använda Wordpress. Men om saker och ting inte är riktigt på det sättet som du hoppats på, om det börjar brinna helt enkelt, då kan det ju vara som så att du vill verkligen kunna använda dig av någon form av support. Och vad det gäller support så finns det ju inte någon man säga, det finns ju ingen ur support som man får med på köpet när man använder Wordpress. Men som jag nämnt tidigare så den typen av supporten kan vara praktisk att köpa till senare i de fall det behöver. Ni kommer ju att bli utvecklare av Wordpress så kanske är det just er som man ringer till när det behövs så att säga. Det finns ju några olika sätt att använda Wordpress på. Det finns några olika sätt att hosta Wordpress på. Och jag tänkte vi skulle ta och nämna ett par ord om hur kan jag få Wordpress på min sida helt enkelt. Lättaste alternativet är att använda wordpress.com. Wordpress.com är ett företag som använder sig av wordpress.orgs filer. Vi har en så kallad multi-user site och det vi gör på wordpress.com är att vi helt enkelt klickar för att skapa oss en ny Wordpress-driven sida. Vi kan enkelt genom att helt enkelt bara klicka och fylla i ett formulär få upp en sajt som kör Wordpress helt enkelt. Så det skulle vara det enklaste sättet. Du kommer dock att få en lite fulare URL till din sida och det är kanske inte alltid det du vill ha. Du vill kanske inte ha en URL som slutar på .wordpress.com. Du vill kanske ha en URL som slutar på ja, bara ditt namn. Liksom. Så nästa steg, nästa komplexitetsökning skulle naturligtvis vara att använda ett webbhotell som har stöd för Wordpress. Och idag kan jag nog inte komma på något webbhostingföretag som inte ger dig stöd för Wordpress. För Wordpress är tämligen, det har tämligen små krav för att leva helt enkelt. Så troligen så har du ett webbhotell och det webbhotellet har redan stöd för, för allt vad, vad som behövs för att kunna köra Wordpress. Sista alternativet är ju naturligtvis om du vill hosta din Wordpress-sida själv. Vad behöver du då för någonting? Ja, vi sa ju alldeles nyss att Wordpress har tämligen små krav för att kunna köras. Så om du vill ha Wordpress på din alldeles egna server så behöver du, ha, bortsett från själva servern då naturligtvis, så behöver du en webbserver. Det kan vara Apache eller Nginx eller vad som helst, någonting som kan leverera webbsidor helt enkelt. Den ska ha stöd för POP och POP behöver du naturligtvis ha installerat. Mod-POP eller något liknande brukar den där oftast heta. En liten modul som du ger antingen Nginx eller Apache eller IS eller vad du nu har för webbserver. Den behöver kunna använda så kallade URL rewrites, det vill säga den behöver kunna smart kunna översätta en URL till en annan URL. Det här är absolut standard och finns det POP så finns det definitivt möjligheten att kunna använda sig av URL rewrites. Vi har det för att kunna göra bland annat snygga permalänkar och sånt där och vad det är för någonting det kommer vi in på lite senare också. Och vi behöver någonting i botten. Standardalternativet är att använda sig av MySQL som databas. Men flertalet olika varianter av databaser funkar också. Vi behöver någon form av databas. Det måste inte nödvändigtvis vara just MySQL. Men MySQL är klart det vanligaste sättet att köra Wordpress på. Så de grejerna. Eh, POP-stöd. URL-rewrites. Och en databas, eh, SQL exempelvis. Som ni kanske noterar så alla de här programvarorna inklusive Wordpress och inklusive väldigt mycket teman är fritt att använda. Inte bara gratis, det är fritt. Det finns en skillnad mellan fritt och gratis. När någonting är gratis så kostar det inte och när någonting är fritt så är det, ja, typ fritt. Sådär. Det där var en början i alla fall till eh, Wordpress och vi fortsätter med lite mer om en liten stund. Tack så länge.